Innan vi kommer in, för det är ju lite temat Tänk om på det här sista samtalet. Innan vi kommer in på det, är det några fria tankar om det vi har hört från publiken och den interaktiva delen? Nu får du inte säga någonting. Anna. Nej. <laughs> är det någon som vill börja? Varsågod. Nej, men det är väl väldigt mycket saker som behövs göras. Det går inte bara liksom att fokusera på gränser eller infrastruktur utan det, det här är ett brett arbete. Och jag tänker just Du nämnde det här med bostadsmarknaden för jag tror också att ska man flytta så är det ju en förutsättning att, att det finns en möjlighet till bostad. Och där i alla fall vi i Sverige har ju det väldigt tufft att liksom ordna bostad för ungdomar och oss själva här. Och Hur ska det då vara för en som kommer från ett annat land och tar steget in och hitta bostad? Och bara där har man ju satt upp en gräns som barriär. Till exempel. Så att det finns väl en hel del som man behöver jobba med tillsammans. Mm. Flaming, vad tänker du? Jag tror det är viktigt att det är lätt och bekvämt att flytta över gränserna för att man får folk till att röra sig. Och det vill säga att det är många saker som spelar in. både Gränsdragningen, det ska vara lätt att komma fram och tillbaka. Men också beskattningssystemer, och vi säga, kulturen i förhållande till hur det är på arbetsmarknaden i förhållande till när till exempel graviditet, sjukdom och så vidare. där ska man ha någorlunda ensartade regler för att man kan finna sig själv på arbetsplatsen. Jag tror vi, vi diskuterade lite under, under tiden när publiken skulle reagera just det här med, med språket. Alltså kommer kulturen först och samarbetet sen eller är det äh, tvärtom? Och Det har ju med varandra att göra. Du, du pratade lite om det här med här språkförutsättningarna. Ja, alltså, ibland så. Teknik är ju bra och digitaliseringen är väl vackert. Men kommer ni ihåg när vi hade sådana analoga sändningar och, och, och så hade vi antenner som tog in grejer? Då fick vi ju de här andra, i alla fall de som bodde i, i Skåne, fick in eh, de danska kanalerna och det minnas att vi hade liksom, finsk tv uppe i, även i Stockholm. Jag vet inte riktigt hur den antennen var designad, men det var väl. Katastrof. Men det fanns väl liksom, och då fanns det. Vi, vi tittar ju på det här. för... Annars Alternativet kanske var att titta på testbilden på, på, på ettan eller så var det Myrornas krig på tvåan. Idag finns det, liksom inget, det, finns inget, det finns ingen brist på alternativ att titta på någonting. Så att vi kanske fick med oss mer språkförståelse, än, än, alltså vi gamlingar, än, än vad man får om man är lite yngre. Men frågan är, och det, men jag, lite som Bertel sa, var det väl att genom att visa serier för varandra, alltså att, att mm. köpa in serier på de andra språken. Mm. Tror du på den teorin? Ja, men så tror jag absolut att det är. Samtidigt har ju den tekniska utvecklingen också gjort att vi har kunnat se en hel del serier från de andra länderna. Jag kommer ihåg för över sju år sedan nu när Skam slog väldigt stort i Sverige till exempel, som var en norsk serie. Vi har också serier som till exempel Borgen eller Bron där man också pratar danska till viss del, som också är väldigt populära i Sverige. Så till viss del så är det ändå så att vi, vi tar del av, av språket väldigt mycket idag också. Men jag tror att det handlar om att man börjar för sent. Alltså man behöver börja och skapa en språkförståelse och en förståelse för nordiska språken redan i skolan. Och Det här är alldeles för bristfälligt idag, åtminstone i den svenska skolan. Jag vet inte hur det fungerar i de andra skolsystemen. Men vi pratar väldigt lite om andra nordiska språk och det tror jag är ännu större bidrar till att vi inte förstår varandra i Norden. Behöver vi bli bättre på danska? I Danmark ser vi många äh, svenska serier, faktiskt. många krimiserier från Sverige. Ja. Problemet är bara att det inte är många unga som ser flow-tv. Mm. Och De blir ja. sendt som Flow-TV. Mm. Det vill säga att de blir inte sett av de unga, de blir sett av, av de äldre äh, som är etablerade och som inte tänker på att rycka. Så den del hjälper tyvärr inte så mycket. När vi så pratar om att lära språket i skolorna, så har man mycket fokus på det engelska. Kanske på spanska och i också kinesisk för det är där de stora marknaderna är. Om man så plötsligt också ska till att koncentrera sig om ett nordiskt språk yderligere. det kan vara komplicerat. Jag har själv en datter som, som läser dansk, och Som en del av så äh, ska man också lära sig svenska och norska. Både nynorska, gammelnorska och, och svenska. Mm. Men hon har svårt att se vad hon ska använda det till. För hon säger att ska inte ska använda svensk när jag ska snacka i förbindelse med mitt arbete. Mm. Det vill vara typiskt engelskt. Så det är svårt att få den kulturella förståelse för att det är viktigt att ha en förståelse för kunna andra nordiska språk. För de snackar på engelska med varandra när de pratar över nätet och när de snackar i det hela. taget runt omkring. Också i butiker och så vidare. Och kanske har med syftet att göra. också? Varför är det så att vi ska kunna varandras språk? Vad får vi för för fördelar av det. Om vi nu går in just lite mer filosofiskt på de här fyra delarna i framtidsperspektiven. Det är ju en väldigt underbar fråga om vi inte hade några gränser i Norden och vi potentiellt vi tänker att det var så. Vad skulle fördelarna vara och innebära för den gemensamma arbetsmarknaden? Vad säger du själv om Du Hörde ju reaktionerna i publiken. Vad säger du själv? Men om det, det skulle ju definitivt om vi inte hade några gränser i Norden skulle ju underlätta för arbetstagare och arbetsgivare att eh, inhämta personal eller ta ett jobb i ett annat nordiskt land. Eh, otvivelaktigt så. Eh, och sen samtidigt så ska vi då komma ihåg att det här att ta det här steget att söka ett jobb i ett annat nordiskt land, det är många pusselbitar som ska till. Vi talar om bostäder, vi talar om eh, att få det att funka för familjen. Eh, att eh, man tänker att man klarar språket, att inte det är ett hinder. Så att det, är, det är många olika pusselbitar. Eh, men otvivelaktigt tror jag att det skulle underlätta Mm. Som, som du var inne på tidigare i, i, när, i din presentation, så de digitala lösningarna skulle underlätta en hel del samtidigt som ungdomarna eh, väldigt gärna vill komma ner i myllan och jobba så att säga, med konkreta arbeten och så vidare. Hur skulle det se ut i en, i en, i en framtid? Om man funderar på? Finns Det finns inga gränser. Vad skulle det innebära för en yngre? Ja, men som jag pratade om förut så, så hoppas jag att det innebär att det är, det är liksom enkelt att resa mellan de nordiska länderna oavsett om det är för arbete eller för, för semester eller att man bara liksom vill, vill åka till en annan del av Norden och få, få uppleva eh, våran alldeles fantastiska region eh, så som den faktiskt är. Eh, men jag tror, och det nämnde jag också tidigare, att med rätt förutsättningar så kommer fler unga också välja att ta ett jobb i ett annat nordiskt land och vi kanske kommer att öka på den siffran. Vi kanske inte kommer att öka migrationen mellan de nordiska länderna men vi kommer ändå att öka pendlingen och andelen unga som faktiskt arbetar i ett annat land. Det tror jag att en framtida region utan gränshinder kommer att innebära. Sveriges Kommuner och Regioner, vad ser man i en sån potentiell framtid? Så vi har ju stor brist inom många yrkesgrupper. Sen ser det väl för det likadant för hela Norden men jag tror att det hade betytt mycket att vi kunde alltså använda kompetenserna alltså bättre. Och också att när barriärerna försvinner så behöver du inte känna att jag tar en risk. Det är, det, det är liksom att... Man måste göra många överväganden, man kan ju chansa och ta ett jobb någon annanstans. Ja, annars får jag ju flytta tillbaka till landet där jag kom ifrån. Alltså, nu är det för många barriärer som gör det för komplicerat och svårt och då, då, då ser man att det är för många risker och då kanske man skippar det istället. Valutan är också en fråga som spelar roll naturligtvis. Sen kanske inte vi kan göra någonting åt den, men den den har ju också en funktion i det hela naturligtvis när vi har olika värde på våra pengar. Mm. Vi var också inne på just frågan kring fullt ut integrerad nordisk arbetsmarknadsregion hur det skulle kunna se ut. Men skulle det här helt enkelt kunna vara den, den ultimata lösningen som vi alla söker efter kompetensbristen? Skulle det? lösa Ja, men så enkelt tror jag för sig inte att det är. För menar, vi, vi ser ju att det föds färre så vi kommer ju ha ont om en kompetens i alla länder. Så vi kommer ju liksom ändå att behöva en arbetskraft så det handlar om att vi kanske gemensamt kan göra någonting åt det. Jag tror att vi skulle kunna samarbeta mer kring utbildningar också inom bristyrke för liksom att, att nå fler och bli ännu bättre. Men också att utbudet, jag tänker vård, hälso och sjukvård att, det spelar väl ingen roll om man söker vård i Danmark eller i Sverige eller var utan huvudsaken är att vi kan lösa det på ett bra sätt och att man liksom rör sig fritt. helt enkelt. Vad tänker du om det, Fleming? Jag tror det har varit väldigt positivt Jag tror att det hade blivit bättre för våra invånare. också. Mm. Vad säger du om det, Fleming? Alltså, det har ju alltid varit tradition för att arbeta på tvärs av landet. tillbaka från 1950-talet har man ju utväxlad arbetskraft. Och jag tror det är en, att vi ska arbeta effektivt för att stärka den mobilitet. Det ger ju också en styrka i, både i förhållande till att använda varandras kompetenser och, och också i, man har brukt det i förbindelse med, om det är mangel på arbetskraft, man kan rycka runt. Så det är något som vi kommer till att se fram efter och det ska göras attraktivt. Att kunna rycka fram och tillbaka. Det är helt säkert. Mm. Vad skulle ni se framåt när vi pratar just kompetensförsörjning och så vidare och tänker ur ett vidare lite önskeperspektiv? För det är ju lite det vi är inne på, på nu. Eh, Jon, vad säger du om det? Du pratade tidigare om en nordisk jobbportal som en verklighet som, som vi kan, i och för sig, kommer du att säga framför oss. Ja, det, dels är ju frågan som du säger lite filosofisk. Vad är en gräns? Det finns ju både alltså, betyder det att det är samma nationsstat eller så. Sen finns det ju gränser även inom landet. Man kan inte åka med samma kollektivtrafikbiljett hela vägen utan man måste byta varje län eller så. Men för att titta på det här som handlar om kompetensbrist så kan ju den bestå av flera saker. Det kan ju vara att det är ny kompetens som efterfrågas som inte finns än eller i tillräckligt omfattning. Jag vet inte, AI hanterar eller någonting. Det är ju inget yrke som har funnits sedan 1942 direkt. Eller så. Och då behöver vi utbilda och då är det en, en lösning. Sen kan det ju vara att, att det är en, ut, en kompetens som, som efterfrågas som är samma som har funnits, men den ökar i omfattning. Att, alltså, behovet ökar. Det kan ju vara... En åldrande befolkning behöver vi fler som kan vårda de äldre, till exempel om de inte håller sig friska eller får chansen till det. Så, att, och så, kan det, så att det finns lite olika förklaringar. Det kan också vara så att kompetensbrist inte är kompetensbrist, utan att det är så att villkoren för anställning är, är på ett sådant sätt att personer som har rätt utbildning väljer att inte verka i det yrket. Mm. Det finns ju vissa Yrkeskategorier är ganska många som är utbildade inom det väljer att inte arbeta inom det de är utbildad för. Så att där måste man nog titta på vad man erbjuder för någonting. Hur är man en, en, en god arbetsgivare? Mm. Men för liksom, vad, hur gör man med kompetens? Jag tror att det blir lätt att det blir en stor fråga. Det är liksom hur bristerna. Men. Det handlar ju egentligen om den individens val. Det är en person som väljer att ta ett jobb någonstans. Det är en person eller en familjekonstellation som väljer att flytta. Det är inte lärare som flyttar någonstans, utan det är en lärare som flyttar och så flyttar det en annan lärare och de har sina individuella beslut. Och det handlar, jag tror att det är viktigt att vi ser det, att det handlar om individernas beslut och vi måste göra det, underlätta för individer eh, och de har olika behov. Jag tänker att det också baserar sig i Lite på det du jobbar med. det vill säga Trender kanske är ett något försiktigt ord att använda men just inspiration. Vad är det som ungdomar kanske strävar efter just nu? Hur såg det ut då? Hur ser framtiden ut? Så Det, det finns ju lite eh, svängningar, kan vi kalla det för, mm. som också påverkar. Eller? Ja, ja, men det gör det ju absolut. Mm. Eh, och, och Jag tror ärligt talat en stor anledning till att också kanske många väljer att inte ta ett jobb i ett nordiskt land är för att man helt enkelt inte vet om att möjligheten finns. Alltså om vi ska vara helt ärliga och rent krassa så är vi liksom alldeles för dåliga på att marknadsföra oss och visa att den möjligheten finns. Skulle jag fråga tio av mina kompisar som är i samma ålder som mig om de känner till förutsättningarna på den nordiska arbetsmarknadsregionen så kan jag säga att tio av dem hade sagt nej, jag har inte en aning. Och det är ju ett jättestort problem om vi nu vill att vi ska bli en mer integrerad arbetsmarknad, om vi nu vill att fler människor ska välja att ta ett jobb i ett annat land att kunskapen om att möjligheten ens finns och vilka förutsättningar som ligger bakom det inte ens finns bland den generationen som nu etablerar sig i arbetslivet. Och det ser jag som väldigt oroväckande. Apropå det man kanske inte vet om. Jag tänker på de här framtidsscenarierna och det arbete ni har gjort med rapporten. Vad är det, man skulle kunna säga, vad är det vi inte vet om framtidens Norden? Oj! Förstår du, förstår du frågan? Ja, frågan är snarare vad vet vi Alltså en del, en del vet vi förvisso, men det var ju som Deborah sa att de här prognoserna de baseras på en rad olika antaganden om hur ekonomin kommer att utvecklas, om demografi en rad olika andra faktorer. De har ju tagits fram av experter och forskare på olika områden, så de är väl avvägda. Men trots allt det är antaganden, så det måste man, man <coughs> ha med sig. Eh, men jag tänker eh, kopplat till det här med kompetensbrist och, och vad man kan göra ytterligare. Jag tror alltså utöver att göra det enklare eh, att se till den här helheten så tror jag också att eh, vi står ju inför eh, en radda utmaningar som är gemensamma. Vi står inför den gröna omställningen. Vi har kompetensbristen i hälso och sjukvården och social sociala sektorn eh, över, över hela. Eh, vi eh, står inför ett läge med ökad internationell konkurrens när vi ska försöka frigöra oss från vissa länder som vi inte vill sorsa delar från och så vidare. Eh, vi står inför en ny geopolitisk situation. Eh, det finns liksom många saker i omvärlden som gör att det finns utrymme tror jag för ett ökat nordiskt samarbete. Och här skulle man ju kunna. När det gäller just då kompetensbrist och kompetensförsörjning skulle man ju kunna bestämma sig för att Nej, men inom de här områdena så gör vi nu gemensamma insatser. Vi har liknande utmaningar. Vi har behov av samma typ av insatser. istället för att vi sitter och klurar på det här på var och en på sin kammare så gör vi gemensamma program, gemensamma nordiska program för hur man jobbar med grön omställning. Börja ett land, jobba vidare i nästa. Land, eller utbilda i ett land och jobba i nästa land, till exempel. Vad är då viktigast för att utveckla de här samarbetena om vi tittar på Sverige? Jag tror ändå att man... Alltså, ett hinder är också att alltså, välfärdssystemen ser olika ut. Vi har olika anställningsvillkor. Och det är klart att, alltså, jag är kommunstyrelsens ordförande i Vellinge som ligger precis här. Jättemånga invånare som jobbar i Danmark. Man behöver inte flytta till landet utan där är jättebra pendlingsmöjligheter. Så man bor i Vellinge och sen så jobbar man i Danmark. Men det är klart att föräldraförsäkringen ser annorlunda ut, anställningsvillkoren ser annorlunda ut. Och nu är det också det också här med att du, Man kan ju jobba på distans, men det får man bara göra ett visst antal timmar för annars får du inte vara anställd i ett annat land. Den här typen av frågor måste vi försöka lösa ut. Samtidigt måste ju varje land själv få äga liksom vad man ska ha för föräldraförsäkring och socialförsäkringssystem. Mm. Och Det är viktigt att vi liksom vidhåller det. Men det är ju ändå den typen av problematik, tror jag, som en del gör att man, att man backar i alla fall. Sen tror jag i och för sig, att, precis som de sa här att informationen och möjligheten behöver vi bli bättre på. helt enkelt. Mm. Att också visa på vilka fantastiska möjligheter det här ger. Och Man kanske kan jobba i två länder samtidigt. Alltså det är väl det som också att man kan samarbeta bättre. Mm. Fleming, du kommer få avsluta eftersom tiden rusar iväg. Jag tänkte just fråga da, da, hur Danmark ur da, da, ett nordiskt perspektiv. Vad finns det för möjligheter? Ja, som man ser framför sig. Alltså, det är också några utfordringar i förhållande till att få godkänt sina kompetenser på tvärs av gränserna. Det ska vara lättare att man kan använda de kompetenser, utbildningsmässiga kompetenser, få dem godkänt i de andra länderna, så att det inte är en, en risk för att man rent faktiskt inte kan utnyttja. Den viden man har. Och det är några av de utmaningar som jag tror att om man får ut dem lite mer av sidan så gör, gränsdragningarna också gränsdragningarna lite mer mobila. Mm. Det får avsluta. Vi skulle behöva lite mer tid, men det har vi tyvärr inte. Det är, finns dock chans till att fortsätta att diskutera. Vi har ju en kväll framför oss också. Tack så hemskt mycket för att ni var med. Mm -hmm. Tiden går fort när man har roligt, som man brukar säga.